Ett problem de modellerar i SketchUp, det är att programmet, det är en surface-modellerare så att man skapar ytor så att det kan vara svårt att få avrundade kanter. För det mesta kan man strunta i det om man gör en renderad bild en bit bort. Men går man nära som här så ser man att det här ser inte realistiskt ut. Här borde det vara lite avrundat. Och enda sättet att lösa det är att använda ett plugin. Och det finns ett plugin som heter Fredos. Och ni går på fönster här och tar ni Extension Warehouse och... Skriv nu bara Fredo här. Det är en italienare. Han har gjort en massa plugins. Och här det är Round Corner vi använder. Det här är lite halvkrånglig att installera faktiskt. Han är amatör så att han har Visit Extension Site, ni ser här. Så att allt funkar inte riktigt som det ska. Men... Det första ni måste ladda ner det är hans bibliotek och den hittar man här nere någonstans. Import med först jag vill installa lib6. Okej, okay. Då laddar man först ner den här. Och när man har gjort det, ja, då kan man ladda ner själva Round Corner-pluginet som är den här. Jag har login to get it, man måste skapa en användare. Det har jag. Och så tar man bara download här. Så att jag kan dela med mig. Bara ni kommer ihåg att säga till alla att det är han som har gjort det. För att han är snäll och dela med sig. Nu har jag redan laddat ner de här två. Och det är ju Libfredo först. Och sen tar man Round Corner. Och nu går ni bak till SketchUp här. Så installerar den bara på vanligt vis. Det är bara att gå på fönster. Ska vi säga tilläggshanterare. Eller extension manager på engelska. Sådär, nu har jag redan installerat dem här, ser ni att Fredo och Fredo, och det är ju bara att ni klickar här, installera, ja, typiskt, då får man vänta lite tag där, bara inte kraschar. Installera förlängning, och så går ni upp, går ni och letar rätt på pluginen, och jag ska visa hur de funkar. När ni har installerat den så får ni ett interface som ser ut så här, som här har de, Round Corner, det är ganska enkelt. Låt oss klicka in mig i här och där. Ja, vi tar de här två. Okej, det här kommer få problem. Jag tror. Ja, jag tar alla på en gång. Vi tar så där. Den här har lite för många. Är lite för krånglig geometri i den här övre delen av bänkskivan. Så här tror jag faktiskt att Fredo kommer att producera ganska underliga resultat. Men vi får väl se. Jag tar dem där, så tar jag en Round Corner här. Okej, då läser han in att han vill runda av de här hörnen här som han har pekat ut. Och här uppe ser ni, det är ju ganska hemmagjort interface här. Ska vi se, 0,1 meter. Och 0,1 meter är alldeles för mycket. Det är en centimeter avrundning. Jag tror att det sätter 0,0... 5 meter i 5 mm istället. Okej, då uppdaterar den och sen tar jag Generate Geometry. Och nu ska man helst spara innan man gör det här. Nej, han verkar jobba. Ja, Fredo jobbar. Sådär ja. Och så här såg det ut innan. Så drar jag bara en lite grann här. Så kommer du se att det ser mycket snyggare ut när vi har en rundad kant där. Och den pajar inte ens någon geometri. Man ska vara lite försiktig med att använda Round Corner därför att plugin gör att, att modellen kan gå sönder. Ja, men ni ser ju här, man får en ljusrand där så att det ser mycket mer realistiskt ut. Ja, det var allt.